God morgon kära vänner och hjärtligt välkomna till Grötrapport 17:e avsnitt här i säsong GC. Här sitter jag och tuggar tuggummi. För att bli fräsch i munnen inför morgonträningen. Jag har nämligen redan ätit min äggstanning och druckit en proteindrink. Massa protein. Just för att jag måste ha energi i mig förstås. Och så vill jag inte borsta tänderna nu, för det vill jag göra efter frukosten, så då tar jag tuggummi emellan. Så är det. Och därför har det blivit en så otroligt god morgon. Ni ser här, jag hänger kläder överallt idag. Vilket beror på den extremt dåligt fungerande tvättmaskinen som vi har här. Den är fantastiskt superdålig. Det går knappt att öppna den. När man ska öppna den så vill den typ slita sönder sig själv. Det är typ som ett bi som har fastnat med sin gadd. Man måste lirka som fan för att få loss det utan att döda biet. Så biet dör nästan alltid. Oj. Och nu dör nästan vår tvättmaskin. För att den fastnade med gadden. Skitmaskin. Och sen så funkar det knappt torktumlaren heller. Hur bra är det? Det är dåligt. Så därför så har vi satt airconditionen på max. Japp. Och här ska bli torrt inne. Och massa kläder hänger ute. Inte lätt för den här conditionen just nu, för att det är väldigt fuktigt i luften i allmänhet. Det har varit regnigt och blåsigt och jävligt. Så att den har mycket fukt att dra in från mina stämband. Bland annat. Så jäkla nice. Jag drömde en fet dröm. Vi skulle ha stor fest på Spåsnegatan. Den lilla gatan jag växte upp på i Lund. I det lilla familjeområdet Norra Nöbbelöv. Myspys. Och den här stora festen då, den skulle innehålla alla andra roliga lekar. Och min mamma berättade då att hon hade hittat ett krocketspel uppe på vinden. Och sen av våra gamla släktmedlemmar som det skulle vi kunna ha på festen. Vi kan spela krocket. Och sen så skulle vi också spela kula. Det är väl en kul lek att vi spelar kula. Och när man spelar kula i min dröm så får alla fyra stycken tic-tac-förpackningar. Ni vet, tic-tacs. Sådana här vaniljgrejer. Och så ska man då krocka de andras tic-tacs-förpackningar. För att få en av varje färg. Och när man har fått en tic-tac-förpackning av varje färg. Då har man vunnit. Det är så man spelar kula. Om det är någon som har undrat. För att när jag var liten så gjorde jag helt fel. Då använde vi sådana här stenkulor och glaskulor och sånt. Men det är tydligen tic-tacs som man faktiskt ska använda. Alltså paketen, hela paketen som vi ska använda. Det finns orange och det finns blåa och gröna och en till smak som man då använder. Idag har jag också suttit på morgonen och läst om halal. Det tycker jag är jätteintressant. Det är nämligen så att min rumskamrat här har fascinerat enormt av ämnet och tittat på förskräckliga videos om det. Så att jag har läst på nu om halal och Dabibiha, som slaktmetoden heter just, av djur som ska ätas. Halal syftar ju nämligen på all mat som är tillåten att äta, till skillnad från det som har slaktats eller förberetts på fel sätt eller som är självdött och så vidare. Och som då heter typ haram. Nu har jag tappat bort ordet här. Men i alla fall, och själva slakten då, där Bibi har, den går ut på att djuret ska vara vänt mot Mekka. Och sen så ska det, eller ska det vändas mot Kaban i Mekka, givetvis, inte just bara Mekka. Gud, jag kan inte vara så generell. Och så ska det, ska man då göra ett fett snitt i halsen på det, så att det dör av förblödning. Och det har ju då debatterats hit och dit huruvida detta är smärtsamt för djuret. Vissa hävdar att hjärnan dräneras så snabbt på blod att känslocentrum töms liksom och inte har någon möjlighet att känna efter det här. På bilden så ser det ju väldigt smärtsamt ut, för att djuret står ju och skakar i typ 2 minuter. Och man har inte riktigt kunnat avgöra, vad jag har förstått på de rapporter jag har läst, om det faktiskt är smärtsamt eller inte. Men jag förstår faktiskt inte. Om man nu skulle... Om man vet att ett djur kan dö på någon sekund liksom. Med en sån här bult i pannan.
Varför kan man inte... Så tycker jag att det är liksom, jag tycker det är idiotiskt och hänsynslöst att ta en risk att djuret skulle liksom, att åsamka en annan levande varelse mer lidande än vad det behövs. Jag tycker det. Jag tycker man är helt sjuk i huvudet faktiskt om man tar den risken bara för att det står i en bok att så ska du göra. Jag blir mycket upprörd av detta faktiskt. Andra levande varelser, om man måste äta dem så kan man väl döda dem så snabbt som möjligt. Jag skulle gärna jaga mina egna djur med pilbåge om jag var så bra på att skjuta att jag kunde döda dem väldigt snabbt. Ja. Så det tycker jag. Vad tycker ni? Ja. Det går ju inte att jämföra det här, för jag har aldrig varit religiös, så det är liksom, det går inte att debattera heller, men vad fan. Jag tycker bara det är stört. Man vill ju inte att någon ska ta skada, man vill inte att någon ska lida i onödan. Om det finns en risk för det, så varför ta den risken? Då är det bättre att det faktiskt får dö snabbt. Det är med det. Jag säger inte att det är smärtsamt eller är inte smärtsamt, men det är onödigt att ta risken. Nej. När jag dör så ska jag vilja att skåla med en bult med pannan. Och sen så vill jag att mina barn ska äta mig. Grillad helst. Tror jag är godast. Men det är allt jag har att snacka om idag. För nu ska jag iväg och morgonträna. Vill du säga något där om detta? Nej. Gött. Länge lever er. Och vi ses imorgon. God dag.